Tá fyra kameror. Du borde stämma. Jag såg att man var klara på skolan. Ja. Jag visste jag sitter på handsken och battlar så blir streamat. Ja, nu ska vi göra nu. Ska filma sätta nu. Jallafris. Jallafris. Vad är Jallafris? Det är att fashion är första, där musiken tänder. Och så var det några som inte vid allt och det var så en chock för löve. Gott. Lägga här. Och fast sitta fast i färsle och stå vid. Yeah, tror jag kommer att säga. Och la för kava. Ja, det är mitt. Det är först. Ja, så de med att vi. Nej, försöka. Som alltid. Är det första? Ja, först. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92.